Man ist ja sexy, Mann. Man ist fucking gerade. Sehr sexy, Mann. Nanny, ja. Die fucking Ujurklo. Fucking Ujur. Okej, hej alla mina dramaälskare. Välkommen tillbaka till YouTube Sveriges största golare. Jag är en host Clue och vi rullar rakt in i dagens nyheter. Och innan vi rullar in i dagens video så vill jag bara säga att julen snart är här. Så att vill ni göra med i den här stora tjänsten att ladda ner appen Volt och använda rabattkoden Shurda, så får ni rabatt när ni handlar mat. Och då kommer också Anis kunna få sig ett julbord till jul. Shurda Life, vem fan är som Anis, en riktig broder? Jag vill göra en challenge till Anis, okej? Okej. Jag vill att alla ni går in på hans Instagram och skriver att han ska göra en reaktionsvideo på engelska. För att han retar mig alltid för min engelska. Så jag vill att han ska göra en hel video på engelska, så ska vi se hur bra den blir. Morgs är en YouTuber från England med snart 7 miljoner subscribers. Och den här killen har fått ta emot så mycket skit, så mycket expose-videos på att hans pranks är fake. Jag har studerat hans kanal och tro mig, allting är legit. Jag menar, hur kan det här vara fake? Han är på ett hotellrum, hans tjej ligger och sover. Han pratar väldigt högt medan han spelar in den här videon. Sätter sina fingrar i hennes mun för att se ifall hon vaknar. Hon vaknar inte. Han tar då henne, lägger henne på en madrass. Går en mil med henne utan att hon vaknar. På marken, på gatan, där bilar kör, där människor går förbi. Tar henne ner till havet, puttar ut henne i havet. Hur kan det här vara fake? Det här är så... Och sen avslutas videon med att hon säger att hon har vetat om allting hela tiden och har prankat honom. Och hans reaktion är ju, ja, den är ju fan inte fake. What the hell is going on? Why did you just push me into the pool? What do you mean you're a prank kid? Nej, men helt ärligt. Allt som finns på internet är äkta. Tro på allt! Och medan vi ändå pratar om vad som är legit på internet så tänkte jag besvara en del frågetecken kring Verse video. För er som har missat det så valde Verse alltså att kritisera mig väldigt hårt och ge mig skulden för att clickbait-podden har kraschat och att Verse och jag inte längre är vänner. Jag tycker hans historia var lite orättvis. Jag ska försöka förklara det här på ett så moget sätt som möjligt. Innan jag gör det vill jag bara säga att jag... är färdig med bråk på YouTube. Jag har gjort mina 100 år på YouTube. Jag är inte ute efter att skapa drama nu. Jag är mer ute efter att säga till mina följare vad det var som egentligen hände, så att inte mina följare får en fel bild. Jag vill inte heller att ni går in och sprider hat på Verse. Jag vill inte att någon avföljer honom. Jag vill inte att någon skriver skitkommentarer överhuvudtaget. Jag kommer inte besvara någonting mer av vad han kommer att säga efter den här videon, för att jag är absolut ingen ängel. Jag har snackat en hel del skit till Verse om andra kreatörer. Men jag har gjort det i förtroende om att han har varit min kompis. Men om det är saker han vill läcka så får han väldigt gärna göra det. Jag tänker efter den här videon inte besvara honom överhuvudtaget. Sen får folk bilda sin egna uppfattning om det han kommer att säga om mig, helt enkelt. Jag känner att jag har inte någonting mer med honom att göra, helt enkelt. Känner mig ganska färdig med honom. Så för att ta det från början, för att förklara hur hemsk människa jag egentligen är, så valde jag att ta in Verse i mitt hem, presentera han för mina barn, för min familj. Han sov över hos mig, jag sov över hos honom. Jag lärde känna hans pappa, vilket är en sjukt jävla härlig människa som jag fortfarande vill ha kontakten med, även fast jag inte har kontakt med hans son. Vi krigade tillsammans, jag och Verse. Hans kanal försvann, som ni alla vet. Han fick strikes från YouTube och kanalen försvann. Jag kontaktade Nineton och det var inte helt lätt för mig att få in honom i Nineton eftersom att han hade ett ganska dåligt rykte. Men jag fick in honom i Nineton. Han fick en kanal som inte längre ska kunna bli nedtagen. Jag satt och pushade honom i väldigt, väldigt många videor. Jag vill inte säga att jag är anledningen till att han har 100 000 prenumeranter. Han har gjort ett väldigt, väldigt bra jobb själv. Men jag känner att jag ändå varit med och försökt motivera och kämpa och göra det jag kan för att han ska kunna växa och komma tillbaks på YouTube. Sedan så skapade vi clickbaiten. Där var det alltid ett bråk mellan Hydra och Verse.
Eller rättare sagt, Verse var alltid paranoid över Hydra. Han trodde att Hydra skulle hugga honom en dag, så att det var väldigt viktigt att ha honom på avstånd. Detta gjorde så att jag hela tiden fick vara i mitten mellan de här två och försöka lösa så att Verse ska bli vän med Hydra igen. Och jag tror att det här är någonting Hydra kan backa upp mig på. Det här hände flertal gånger. Ibland var det bara så att Verse trodde och fantiserade att Hydra skulle en dag gå på honom och sänka hans kanal. Och ibland så var det så att Verse kände att Hydra får dåligt med views. Och när det väl gick bra för honom var det för att Verse var inblandad i bilden. Så Verse fick ju lite hybris där ett tag. Anyway, när de var inne i så här tredje bråket eller något sånt där, då valde jag att kontakta Verse och säga: för i helvete, ge er, väx upp, bete dig inte som ett barn. Det känns som att jag är pappa över er, som liksom, varför ska jag hela tiden stå i mitten och lösa deras problem? Det här är clickbait, är business. Det är våran podcast, ni behöver inte vara bästa vänner, det är business. Efter det så valde Verse att säga upp relationen med mig. Han bara, fuck it, jag vill inte ha med det att göra. För att han funkar lite grann så. Blir han sur på någon så är det så här, han är sur för alltid. Tro mig, det var ett helvete för mig att lösa hans bitterhet över Hydra. Så att jag vet att, okej, det skulle inte, det tar tid helt enkelt att lösa det här med Verse. Jag frågade Verse, hur ska vi skiljas på bästa sätt så att det inte blir massa bråk? Han sa till mig, ja men säg i en video att jag väljer att satsa på min kanal så slipper vi ta det här offentligt. Och det var det jag gjorde. Och efteråt så kände han att den videon var vriden för min fördel. Så därför var han tvungen att göra en video där han kastade en del skit på mig. Men anyway, jag är klar med sånt. Jag bryr mig inte. Jag är inte fläckfri i det här heller. Jag, som jag sa, jag har snackat en hel del skit om andra kreatörer till Verse. Men jag har aldrig någonsin varit taskig mot Verse. Förutom att jag sa ifrån den här gången att skärp er, väx upp, var inte barn. Men anyway, däremot har jag och Verse varit taskig mot Viva La Julian, eftersom att jag och Verse har haft samma typ av humor. Så är det någon jag skulle vilja be om ursäkt till, är det i så fall Viva La Julian, för att vi kanske har tagit våra skämt ett steg för långt. Så om du ser den här videon, Julian, så jag ber dig om ursäkt. Du är en väldigt, väldigt fin människa och du förtjänar inte att vara den här killen som vi satt och liksom småretade för att skratta på egen bekostnad. Så att där vill jag be om ursäkt, men tyvärr, Verse får ingen ursäkt för jag har inte gjort någonting fel i det hela. Inte enligt mig själv i alla fall. Som jag sa, jag är inte fläckfri, men mot Verse har jag varit alltså en bra vän, skulle jag vilja säga. Men anyway, som sagt, jag kommer inte svara mer på det här. Verse är ett avslutat kapitel i mitt liv. Jag skulle inte våga lita på honom och ha han som vän igen. Så att jag och Verse, vi är färdiga med varandra. Så att han kan sitta och göra 40 videos på mig. Han kommer aldrig någonsin mer få ett svar. Samir och Victor blev en av de mest spelade musikvideorna på YouTube 2018 med låten Shuffla. Så stort grattis till er. GLC har startat upp en webbshop med en egen klädkollektion, så ni kan spana in den, det finns en länk i beskrivningen. Hampus Hedström har blivit ett år äldre, så stort grattis till dig. Och de V kom ut på Instagram och visade en liten teaser på vad som kanske kan vara en kommande låt. Rulla klippet. Vi går vidare och pratar om JC Buss, eller JS Bussen som han kallas på YouTube, och Joakim Lundell. Ny dag, nya möjligheter, hoppas ni har en fett bra dag. Fuck you guys. Det var igår som deras redan befintliga bråk eskalerade och tog en helt ny vändning. Ben Mitkus gjorde en video som han döpte till Vem ska jag utmana i boxning? På Instagram valde Ben att lägga ut en bild för att pusha sin video så att folk ska se den på YouTube, obviously. Och i den här chatten väljer då JC Buss att godta en utmaning. Han säger helt enkelt att jag skulle vilja möta dig i boxning. Det här gjorde så att Jocke valde att lägga sig i chatten och skrev så här: JC Buss, du är en luffare och vem som än skulle boxa sig mot dig skulle förstöra sitt varumärke och rykte för livstid. Sen blev det en liten diskussion mellan en av JC Buss följare och Joakim Lundell, för att den här följaren valde att svara på det Joakim skrev. Han skrev så här: Joakim Lundell, skyll inte på dina diagnoser när du får hat för det här. Har inget att skylla på. Snubben är en luffare som inte har på plattformen att göra överhuvudtaget. Skillnaden är att jag vågar säga det. Att ens synas med den här snubben gör att inte ett företag eller mediebolag i Sverige hade vidrört personen efteråt. Så illa är det.
Skiter i vad folk tycker, för det är sanning. Snubben är en låtsas kriminell person som fått lite följare på att kränka kvinnor och hota människor som småorten killa på 12 år tycker är ascoolt. Luffare, that's it. Herregud, hade han skrivit detta hade du typ polisanmält det. Nej, jag polisanmälde att han hade hotat att våldta min fru samt att han skulle skjuta oss och drog in min en månaders gammal dotter i det också. Tycker du det är frisk så absolut kör på det. Har inget mer att säga, så ingen idé att du fortsätter tagga mig. Ha det. Det här gjorde så att JC Buss blev fett triggered och valde att reuploada en gammal video som han hade gjort för något år sedan när han reagerade på Jocke och Jonas porrfilm. Här är ett tillfälle där jag brukar säga roll that clip, men den här videon innehåller för starka scener så att det är ingenting jag kan visa på min kanal. Jag tror helt enkelt inte det här bråket någonsin kommer gå att lösa mellan dessa två parter. Vad tror ni? Hur skulle man kunna lösa det här mellan de här två? Går det att lösa det?